det är klart att man känner att ja, jag tänker ju mest på Poja som person, att det är tufft, tufft beslut för honom. Sen är det ju denna världen. Man får, det är vad det är, kan man säga. Men självklart tråkigt och framförallt ett bevis på att vi som spelargrupp och hela föreningen inte har gjort ett tillräckligt bra jobb. Så att det är ju aldrig så att man kan stå och peka på en person, utan jag tycker att vi får ta vårt ansvar också som spelare. Var det ett logiskt och väntat besked, tycker du? Nej, jag tänker inte spekulera om det var det. Hur har han varit som tränare, tycker du, under den här tiden? Nej, jag, för mig personligen har han hjälpt mig jättemycket i mitt spel och min utveckling. Och tycker att vi har haft en vardag här som har varit bra och drivande. Men det är ju en resultatvärld, absolut, så det styr ju. Mm. Har klubben haft för dåligt tålamod? Jag tänker inte stå och spekulera i det. Nu står ni utan tränare helt plötsligt. Hur går dina tankar kring det? Ja, det som är positivt är att vi har några dagar till nästa träning. Sen självklart så det blir en annan situation. Och där känner jag ju att vi som spelare måste ta ännu mer ansvar. Vi måste bli ännu mer sammansvetsade. Så att det är det svaret jag landar. Vem vill du se som ny tränare för IFK Göteborg? Jag kan inte stå och spekulera det. Jag tycker att det är en ledningsfråga. 13 matcher utan någon seger. 12:e plats i Allsvenskan. Hur ansträngt är läget i IFK Göteborg just nu? Nej, men så är det ju. Alltså, det är ju faktan vi jobbar efter. Och där kan vi ju inte vara nöjda. Ingen har varit nöjd med de poängen vi har tagit. Så absolut hade alla förväntat sig mer av oss. Vad är din analys kring att det har gått så knackigt för IFK Göteborg? Jo, trots att jag har vunnit Svenska Cupen. Ja, absolut. Vi har vunnit Svenska Cupen, men så är det. Vi har varit för ojämna. Vi har inte lyckats nå den nivån vi har önskat någon av oss, vill jag påstå. Utan det har varit enskilda sekvenser där vi har varit bra, men tyvärr inte nått liksom upp i en 90 minuters period under matcherna där vi har liksom varit tillräckligt stabila. Vänder nu, tror du? Ja, det är målet och det är det vi måste jobba efter, att vi ska kunna stå starkare i matcherna och liksom vara jämnare över 90 minuter kort och gott. Men ni ligger trots allt före AIK i tabellen i alla fall. Ja, alltså nu är det så. Vi mäter oss inte med andra just nu. Nu får vi bara titta inåt och se vad vi kan påverka själva. Lycka till.